Ja, men först och främst, vad ska ni dansa i semifinalen? Det blir vals. Sen har vi har fått en låt den här veckan som vi får tolka fritt. Gör precis vad vi vill. Och så har vi 4 stycken proffsdansare som backar upp oss. Det är så coolt. Och vi dansar till This Is Me från Grace Showman. Den är helt magisk. Kraftfull, magisk låt. Ja. Du är magisk i den. Vi är magiska igen. Ja. Tack, men vi är magiska igen. Den är sjukt rolig. Jag har också lämnat en ganska stor del av koreografin, så lämnar jag liksom Kristin med de andra dansarna. Så tar jag en liten paus. Det tycker du, så vill se att titta på, eller? Ja, det är coolt, att få kolla på. Ja. Jag har en annan chans, jag är alltid med dig. Då får jag stå bakom kameran och bara, det ser bra ut. Känns gött, det är god stämning. Och hur känns det, hur är stämningen nu när det inte är så många veckor kvar? Nej, men alltså det är ju en blandad känsla. Jag tycker mest att det är tråkigt att det inte är så lång tid kvar, för att jag gillar gänget så mycket och vill liksom vara nära det här. Men samtidigt så tror jag att kropparna kanske behöver vila ett tag. Och, ja, det är. Du kan behöva vila från mig också. Det är okay. Sommaren kommer. Men det kommer bli jättebra sen. Det kommer bli konstigt såklart. Men jag njuter, jag tänker inte på det nu, utan jag tänker på varje dag här istället. Tills det är klart. Och hur mår huvudet? Det mår toppenbra. Tog snyggt ju. Och förra veckan så pratade vi om att du hade ett väldigt fint stöd från din yngsta son. Kan du berätta lite här också vad det betydde för dig? Nej, men det betyder såklart jättemycket. Att han är delaktig hela tiden, alltså varje dag egentligen. Och tycker att det här med Let's Dance är så fantastiskt kul. Och inte bara för att jag är med, utan för att han får lära känna hela gänget och hänga här. Och... Nej, men han älskar ju att vara här. Och sen tycker jag att det är coolt att han liksom säger att han är stolt. Och att han sitter där och verkligen hejar på varje vecka. Det betyder ju oerhört mycket.